Tjena, Forska PP. Det här är en ny server som vi ska köra på. Jag har skaffat några nya vänner här, som ni ser. Oj, min bild, ja. Jo, vi har på att bygga ett hus här. Det ska nog bli jävligt snyggt. Jag är MVP. Det är väldigt nice, tycker jag. Men egentligen skulle jag faktiskt bli typ vilja, men det behövs inte. Ja, ni kanske inte kan se vad jag skrivit, men jag ska försöka fixa det. Just det, jag måste bara göra en sak, så det kommer hända någonting nu. Så, ja. Om ni märker någonting, jag vet inte. Jag kommer att spela in ganska mycket på den här servern nu, för det är ny. Jo, vi har spelat in den förut. Men ja, det är roligt att spela in på vissa server. Ja. Jag kommer typ snart skaffa någonting. Någon server, vad det var. Ja, Fraps. Jag är inte jättearg på YouTube än, men alltså, ja, eller jag vet inte så mycket om YouTube än, men när jag vet det så kommer jag filma in mycket mer där och sådana mer. Men det här är en rolig server som jag fick idag. Ja, det här är min kompis och han och några fler här. Ja, vänta, jag ska nog förstöra den här bilden också. Annars brukar jag ha stor bild just nu, fullskärm, men det har hänt något konstigt så jag kan inte få in på stor bild nu. Han är den där Filip, nej. Ja. Han är avnöjd, jag tror det är typ han äger sig kanske. Det är väldigt många här som är admin och moderator och VP och ja. Ja, det är roligt. Och det här är en rolig server. Man kan bygga och man kan ja, alltså det är svinroligt. Men vi kommer snart göra mer såna här videos. Kanske kommer jag en till idag. Men ja, de har typ nyss börjat, tror jag. Nej, det har inte. De har haft den här ganska länge på sig. Men nej. Ja, vi har inte haft den här YouTube-kanalen så länge, men oj, där är han. Jag kan tror jag. Hej, vad heter han? Okej. Så. Hej. Jo, vi håller på att bygga ett hus. Eller för jag kan inte flyga och det är lite dåligt då, men jag behöver inte flyga ändå. Jag har byggt många hus utan att ha varit i. Så ja, det här funkar lika bra. Men det är ganska många inne på servern. Det var mer förut, men det var nog bara för att ja, det brukar vara så ibland. Ibland lite och ibland mycket. Yeah, vad nice. Här regnar det och här är torrt. Ja, ja, lite det här. Hallå, nej, jag ja, snyggt hus. Jo, vi kommer nog snart göra en Hunger Games och Survival Games, men Hunger Games har vi inte spelat in på, men vi kommer göra det. Jag ska se, jag har inte så bra, men jag var den där när vi körde typ PvP. Sen. Just det, ja. Jag skulle också sätta dem här, tror jag. Ja, set home. Det är ganska roligt, men ni kan gärna göra den här servern så den blir större. Då blir det roligare och roligare. Så ja, jag tror inte jag kommer skaffa en server för jag vet inte riktigt vad man gör och så är det ganska jobbigt kanske. Så här får man det typ kostade.
ganska mycket. Eh, ja, så det är mycket, så där kan man också göra. Fast han har inte fly. Så om man har fly så kan man ju, vet det. Det ska vi se. Fint. Jag vet inte vart jag ska ha mitt hus, men jag får väl ha det någonstans. Jag ska bygga jävligt snyggt hus alltså. Det ska väl vara väldigt stort, mitt hus. Just det, ja. De håller på att bygga här. Jag kan inte hjälpa. Jo, jag kan hjälpa till, men ja. Ja, det är lite tråkigt när man inte som förstår kan flyga. Det är mycket enklare, men vi ska... Nej, det funkar inte. Det där finner jag... Eller, kan jag verkligen flyga? Vänta lite. Fly... Nej. Det kanske bara de som är admin och sånt där. Hallå, jag har lite där. Ja, kan jag faktiskt se honom lite här. Hallå! Kaboom, kaboom! Kom. Kom. Hallå? Och jävla han. Ja, det ska faktiskt bli väldigt roligt att spela in på den här servern. Och ja, vi kommer göra några sådana avsnitt. Och så kommer vi också göra livestream. Ja, snart i alla fall. Tobbe ville, eller Tobbe Gotten ville gärna göra det. Så det kan vi göra. Just nu gör vi väl 18. Jag är inte säker. Och jävlar. Jag snabbt han bygger sitt hus. Vad fint. Jaha, det är inte klart, okej. Just det, vi kan faktiskt åka till spåren och kolla där. Skulle faktiskt få se dem. Så är det mycket bättre. Men här är den. Spår. Här är någon. Jag vet inte om det är, men ja, vissa är ju sån där super, ja, jag vet inte. Som var förut, men plötsligt så försvann det bara. Jag vet inte hur, men jag får, sen fick jag bara MVP. Så men ja, det är inte så mycket att göra. Men ja, servern här kan man gå ut. Och där är det väl PvP hos jag. Så man har ju lite chans om man ska åka ner. Det är väldigt bra. Kolla. Det här är ju själva spawn och så. De kommer väl fixa lite bättre grejer, tror jag. Men det är lite konstigt varför det blev... Ja, alla typ här är väl admin. Utom jag, Tobbe och många fler. Men det får ju de kanske inte vilja ha för när man är admin. Det skulle inte jag vilja ha på min server. Men ja, jag har alltid... På en server har jag varit admin på. Jag kommer inte ihåg vad den heter, men den var väldigt rolig. Men sen förstördes den. Alla var där på det. Så byggde vi hus och allting, men sen kom de gå in för allting. Och det var som en Kittencroft. Där, ja, allting förstördes. Med snökoja och allting. Det är ju väldigt dumt. Det här är nog ingen Gryfors-server. Det här är väl typ en PvP-server kanske. Jag är inte säker, men det här är lite som Kitten, tror jag. Fast det här har många flera. Ja, det är nästan. Okej, det var tråkigt. Jo, vi kan ju faktiskt gärna joina den här servern. Så det blir faktiskt väldigt roligt. Och ja, det blir bara roligt att ha flera och flera. Men vi åker mot vårt home. Vi får se. Jag ska nog bygga mitt hus. Jag kommer inte spela, eller just den här delen, men
Jävlar. Ja, man börjar bygga ganska fint hus. Vad är han som äger den här servern då? Jag vet inte här. Ja, skit i det. Han är nog ny. Han är inte ens... Varför ska man gå för? Ja, jag vet inte om det här går för. Jag hoppas inte. Så här går det inte på den här servern. För det är jättemånga som går på de serverna som jag spelar. Jag bygger ett fint hus och sen så helt plötsligt kommer han bara och förstör allting. Kan jag hjälpa honom? Nej, jag har sånt här. Okej. Jag kan inte hjälpa honom. Men ja. Han ska ha jävligt stort hus alltså. Shit. Jag vet inte varför det är, men det ska vara någonstans. Vi kommer ta bort. Jag ska nog ta bort hela här budgeten. Det kommer ta väldigt lång tid. Men jag får väl göra det ändå. Men som sagt. Vänta lite. Okej. Vi kommer nog skypa med någon kanske här. Vi får ju se först då. I ordning och men, ja, men det blir väldigt roligt. Men vad är det jag säger? Det skulle vara lite roligt om det skulle faktiskt vara admin. För då är det lättare att filma in och streama. Jag är inte jättebra på YouTube. Jag vet inte riktigt hur man gör. Men jag bara filmar in och testar. Nu håller han på att bygga här. Ska se. Ska se. Ja, jag hoppas att det kommer bli admin, men det ska faktiskt bli skitroligt för då kan jag bygga ett hus, eller det kan man gärna göra i vilket fall, men då kan jag, alltså då lättare, eller i alla fall så jag får fly och kan hugga sig jättesnabbt, så det är det enda jag behöver, så det får faktiskt funka väldigt bra, men ja, nu här så är jag lite snuvig. Jag har varit ute på 2 veckor så någonting asjobbigt. Jo, jag har gjort en vlogg. Så vi kommer snart en till vlogg. När som helst. Kanske då. Ja. Men eller imorgon kommer den. Eller annan dag. Men jag tror den kommer imorgon. För det är lördag då. Och sen snart till sommarlov så då ska vi filma en väldigt... tack. Jag kanske kan inte bygga på någonting på mitt jävla... Vi får ju faktiskt börja nu. Ja, det här är slut den här videon. Vi ska köpa så vi kan filma in längre, men om jag bara visste hur. Ni får gärna kommentera, så skulle faktiskt det vara väldigt bra. Vi kommer göra mycket bättre videos, men vi startar för några typ 1-2 månader sedan, tror jag. Det här tar så lång tid. Jag får skaffa spade sen. Får väl skriva om jag kan få någon OP-spade. Kanske gå fortare. Någon diamond. Eller lämna tillbaka sen till mig. Men... Vad slog mig? Okej. Ja, jag vet inte vad det behöver stå, men skit i det. Okej, nu är det slut nu. Vi kommer... Ska vi mera så... det här var skit. Det här var asroligt. Men prenumerera.
Och gilla videon och kommentera. Hejdå!